Ja, sekter. Cults är ett ämne som väcker väldigt heta känslor, oftast. Vad tänker ni på när man säger ordet sekt? Alltså, vad är det för adjektiv som dyker upp först när man säger ordet sekt? Fanatisk. Avskydd. Ja. Auktoritär. Instängdhet. Hjärntvätt. Ja, det är bara underbara ord, eller hur? Och så är det. Sekter är avvikande grupper. Ordet sekt kommer från latin och betyder egentligen bara parti, riktning. Men så fort man tar en riktning så hamnar man ju egentligen i en slags, så möter man ett motstånd. Man kommer i konflikt med andra som tycker någonting annat. Och sekter är väl de som tycker någonting annat på ett extremt sätt och beter sig också så. Det finns olika definitioner, massor av definitioner av sekt. Jag gillar en väldigt modern där man ser det som en skala och där på den högra, den goda sidan så att säga, där är det samfund, denominationer som lever i samklang med sin omgivning och de är omtyckta och de gör liksom bra saker och så vidare. Och sen så är det en skala där det går åt en annan riktning där det är mer och mer konflikt. Det är som man befinner sig i en grupp som befinner sig i ett spänningsförhållande till omgivningen. Och ju starkare spänningsförhållandet är, ju mer tydligt är att det är en sekt. Och det gäller ju alltså alla ideologiska rörelser egentligen. Alla politiska partier och religiösa rörelser står ju i någon slags spänningsförhållande. Men alltså ju mer det är så blir det liksom, ja, tydligt sekteriskt. Men det är inte någonting som är permanent. Utan alltså, sekten är ju, det är alltså ett slags tillstånd. Någonting som är under en period, men ofta så förändras, ofta så anpassar sig grupper efter ett tag eller upplöses, försvinner, sen kan de gå i andra riktningar, men allting förändras, allting flyter. Och den här frågan, är det en sekt, är liksom inte så, det är inte så intressant egentligen, utan det är hela tiden på en skala, precis som sjukdom, frisk, sjuk. Alltså allting är liksom på en skala och olika, alla slags definitioner. Jag ska prata om en sån här grupp som plötsligt dök upp i medierna och som hette Heaven's Gate. Jag vet inte om ni minns den. Det var en grupp som var totalt okänd för de allra flesta. Och liksom plötsligt fanns den bara där i alla medier och på tv under en period. Sverige och allting. Pratas inte i all oändlighet om den. Men den här var alltså helt okänd. Och den var väldigt liten. Den började på 70-talet. En gammal musikprofessor som fick nervsammanbrott. Och hamnade på sjukhus. Och där mötte han en sjuksköterska. En fyrabarnsmamma. Som hette Bonnie Nettles, och när de här två mötte varandra så uppstod det inte bara kärlek utan också att de kände att de var utvalda, de hade någonting som de var tvungna att ge till världen, och de började missionera och de var väldigt misslyckade. Det tog många år och de fick en anhängare som de utnyttjade och sen så försvann hon men så småningom så blev det i alla fall en liten grupp, men de reste runt i USA och bodde på olika platser. Det var ett 20-tal stycken bara.
Några liksom specialintresserade religionssociologer känner till dem, men inga andra. Jag har sett videofilmer där de höll föredrag på olika ställen och det är helt obegripligt det de säger. Ingen liksom publik man sitter och förstår ingenting. Sen på 90-talet så började de göra hemsidor och de var liksom duktiga, flera stycken var duktiga på det här med datorer. 93 dök upp en hemsida, då hade den här Bonnie Nettles, även kallad T, hon hade dött i cancer och det var bara den här Marshall Applewhite kvar som ledare då. Men sen så plötsligt så dök ju det här upp då och på vissa, om man tittar på hemsidan, den finns faktiskt nu den här hemsidan på heavensgate.com, då står det Red Alert. Då var det liksom, då ville man verkligen uppmärksamma världen på att någonting höll på att ske. De hade hittat en lösning på någonting. Och lösningen för dem, det var det här. Det chockade världen. Isan, vad gör de? Jo, de ligger där och är döda. 39 stycken hade begått ett kollektivt självmord. Världen blir chockad. Vilka dårar? Varför har de gjort detta? Och när man hörde om varför de hade gjort detta så tyckte man att de var ännu mer dåraktiga. Därför att de hade fått den här idén om att bakom kometen Halley-Bopp som just då den 26 mars 1997, den var ovanligt nära jorden och bakom den kometen så fanns ett rymdskepp. Och om de tog sitt liv och lämnade sitt skal så skulle de bipas upp till det här rymdskeppet och bli räddade. Det är de som skulle räddas, inte vi som var kvar. Så därför var det Red Alert. Det här var sista tillfället att bli räddad. Och när det här spreds i medierna så naturligtvis pratar man just om hjärntvätt, tankekontroll, manipulering, och det är destruktivt, det är en dödskult och så. Och det kom dokumentärer som var väldigt negativa om den här gruppen. En av dem är den här Heaven's Gate, The Definite Story. Nu får man liksom verkligen veta vad som har hänt här. Men är det liksom bara det här sanningen att de var manipulerade och galna och dåraktiga och så vidare? Jag tror inte det. Jag har en lite annan syn på de här grupperna än de flesta andra. Min bok är inte som de flesta böcker som har getts ut på svenska. Där man bara visar upp den här negativa, mörka sidan. Alltså de som har hoppat av och är väldigt bittra och besvikna och arga och som har mått väldigt dåligt och så vidare. Den sidan finns ju absolut, men det är inte hela sidan av det här sektvärlden.